Fan vad skönt att sitta ute och jobba. Kontoret för dagen. Välkomna till dagens vlogg. Det är vlogg nummer 8 tror jag i serien. Nu är det dags igen. För jag bara, idag vill jag göra en liten rolig grej. Jag skulle spela in lite videos. Tänkte jag ska sitta på terrassen. Jag ska sätta upp ett skrivbord, sätta upp en stol, litet parasoll ovanpå huvudet. Och spela in mina videos för att få en liten inspirerande bakgrund och en inspirerande situation. Och då insåg jag precis att det här är precis det jag försöker lära ut. Get. Geografisk frihet, ekonomisk frihet och tidsfrihet. Och det här, det sammanfattar eller innefattar allt när det gäller get. Det här är get. Jag sitter här på Mallorca, geografisk frihet. Jag sitter här ute på terrassen, geografisk frihet. Det kan vara så att man måste sitta inne i ett kontor, även om man är på Mallorca. Det är inte helt geografisk frihet. Det kan vara geografisk frihet om man kommer från Sverige och vill flytta till Mallorca. Absolut. Men det här är det ultimata G-et, geografisk frihet, att jag kan sitta på min terrass. Och sen är ekonomisk frihet, det är att jag faktiskt sitter och tjänar pengar medans jag sitter här. Jag behöver inte göra någon speciell arbetsuppgift för att tjäna pengar. Visserligen att göra den här videon, det är ett sätt att få attention, vilket gör att jag tjänar pengar på de saker som jag vill sälja. Det är en sak, men det skapar ändå ekonomisk frihet för mig. Och sen tidsfriheten, att jag kan göra det här nu om jag vill göra det här nu. Jag hade lika gärna kunnat gå ut på min e-bike och cyklat och inte gjort det här. Men jag ville verkligen göra det här. Och jag ville inte göra det här först och främst för att jag vill spela in en video. Utan jag ville göra det för att jag vill sätta mig här ute och jobba. Jag sitter med ett glas bubbelvatten med citron från mitt egna citronträd. Så tänkte jag, nej, jag måste spela in en video. Jag ska dela med mig av det här. Det här är ultimata gettet. I alla fall, det var ett långt intro. Välkomna till dagens vlogg. Sådär ja, här blir trevligt. Finns det tillräckligt med ljus på stjärnorna? Ja, det här går bra. Då har vi då ett litet problem här och det är bakgrundsljuset. Det här är det jag försöker tipsa människor om, att det är bakgrundsljus, det är inte så bra. För nu är det så ljust där och jag blir så mörk så jag syns ju knappt i det här fallet. Så hur gör vi det? Hur löser vi det? Måste jag få lite sol på ansiktet? Ja, kanske. Kanske bara ska skugga på del av det här. Fan vad skönt att sitta ute och jobba. Kontoret för dagen. Eller? Är det fel? Jag vet inte. Det som är här nu, det är ju att nu jag plötsligt får lite ljus i ansiktet och det är helt okej. Jag kan sitta dit och titta och prata och sen kan jag fokusera på datorn här. Jag skulle vilja ha kameran lite längre bort så man får med datorn också. Sen är min tanke att jag ska spela in lite videoklipp. Jag har några videoklipp här som jag har planerat i min Notion. Ser inte det här, men jag har planerat lite videos som jag ska göra och då vill jag göra dem här ute bredvid poolen. Ja, det är lovely. Om inte det här är anledningen till varför man ska uppnå get. Geografisk frihet, ekonomisk frihet och tidsfrihet. Det här summerar hela get. Jag kan sitta här med min dator och jobba om jag vill. Jag behöver inte jobba. Jag kan också sitta och hålla på med bord. Flytta parasoll. Kanske gå in och käka lite lunch. Nu lät det lite skrytigt. Det var inte meningen, förlåt. Men fan alltså. Fan. Det bästa av allt att nu är det typ 18-20 grader, vilket gör att i solen, 18 grader kanske ute, och i solen så blir det helt underbart att bara njuta av den här solen istället för att gömma sig för solen som är på sommaren. Ingenting är perfekt, men just nu är det jävligt nära perfekt. Varför har jag inte gjort det här tidigare? Varför har jag inte suttit? Jag har tänkt på det här i och för sig massa gånger. Varför jag inte bara ta ut ett, det här bordet tar 2 minuter att flytta ut, upp med parasollet och sitta här. Det fattas ju bara lite champagne. Nej, jag skojar. Inte sånt på dagtid. Jag dricker väldigt sällan. Jag dricker faktiskt väldigt sällan alkohol. Ibland kan jag försöka pusha mig själv till att dricka lite alkohol bara för att det ser så mysigt ut när andra människor gör det. Fan, är det smuts på linsen? Ja, men det ser så mysigt ut. Människor kommer hem från jobbet och öppnar ett glas vin för att slappna av.
Men jag vet inte, jag har aldrig gillat det. Jag blir inte avslappnad av att dricka alkohol oftast. Jag kan dricka en halv öl, då kanske jag känner att det är liksom lite varm i kroppen, lite mys. Men dricker jag mer sen, då jag går jag över till att antingen så måste jag köra järnet och då blir det fest. Och det är ju, om det är fest så kan jag göra det. Men i annat fall så avstår jag hellre. Jäkla smutsig linsar. Ska jag öppna, hämta bättre stativ, för det här står på bordet och det kommer inte bli en bra lösning. När jag vill flytta bordet kommer kameran ramla i backen. Så jag går och gör det. Billigt stativ, kostar några hundra spänn. Men det fyller sin funktion. Inte superstadigt, men det funkar. Man behöver inte övergöra det. Jag tar upp det här lite så. Det här blir väl en bra höjd, tänker jag. Så att de här är lika långa också. För igår var jag på ojämn mark och då var tvungen att sätta dem olika. Sådär. Här, snabbklippen här är ju underbar. Kan jag inte filma det för att jag filmar ju med kameran. Så. Jag vet att det ska bli för varmt här. Det är ju mitt. Kanske ska filma. Sådär. Tror du om det? Det är en bra vinkel. Om det blir bra så blir jag lite sol på mig. Åh. Hello. Det är för varmt. Det saknas någonting och det är lite mys. Behöver ha något litet glas med kanske något lite is i eller någonting. Lite bubbelvatten tror jag. Det ska jag hämta. Skor. Det behöver man inte. Varmt och skönt på golvet. Det här gillar inte jag. Ska vi ta bort. Här har vi stallet. Leksaker. Skithörna. Eller skithörna men grejer. Ja, lite vatten, lite bubbelvatten. Det blir ju perfekt. Lite citron. Det ska vi hämta. Så, skor på. Nu ska vi ut till citronträdet och hämta en liten citronrackare så vi får ha i vattnet. Färsk citron, det är trevligt. Här är vårt citronträd. Som man ser, det är ganska mycket citroner. Nu har vi ju plockat de största, men det är en hel del stora citroner. Den där är ju fin. Den blir perfekt för nu. Så där ska man inte göra. Man ska nu snurra. Men kolla på den här. Alltså kolla på den här. Alltså, okej. Okay. Tja då. Det där är citron. Och där uppe. Wow. Åh. Åh, det luktar så fräscht. Ta in en till när jag är här. Ta den här också, den här var fin. Åh, jag är inte bra på det här. Jag har ju bara en hand. Så, nu har jag en bättre hand. Kom igen. Hoppa! Nej, det gick inte. Är det någon som kommenterar hur fan man får loss en citron på bästa sätt? För det där var ju nog inte optimalt. Trevligt. Här är lilla grillen där. Baksidan här sitter vi nästan aldrig. Vi har ett tak. Det här ställningarna och det här, det ska bort. Så jävla äckligt. Sen ska vi skära. Får man skiva här. Ta två skivor. Det är väl bra. Kör lite snitt på dem. Det här blir nog bra. Kör två sådana. Det kanske räcker med en. Vi lägger en i och en på för att det blir inte så mycket smak på kanten. Men den ser fin ut. Så. Tre jävla kärna där vi är. Kärna som är sådana lite. Nu är vi redo. Nu kör vi. Oh. And the star of the plot is the lemon water glass. Så glömde is, men det får vara så.
där blir bra. Perfekt, fan vad varmt det var. Här borta var det varmt i solen. Här var det svalt, datorn är i skugga, kameran är i skugga. Glaset står i solen för det ser trevligare ut. Ja, det här var ju synd. Du ville ha haft det så här. Så där, det var trevligt. Fan man håller på. Det här är en som är en grej som är min nackdel. Jag håller på med så här fåniga, dumma detaljer som gör att jag kan fastna på helt konstiga grejer. Jättekonstiga grejer. Det är ingen jobb här. Jag kommer ju luta bakåt och ner i poolen istället. Det är vad som kommer hända. Det är lite kallt. Skål. Men tillbaka till alkohol. Jag har... Under hela min uppväxt har jag absolut festat. Jag festade ganska mycket också. Men jämfört med många andra människor som var ute fredag, lördag hela tiden. Så det var inte jag. Jag var ute mer sällan. Men när jag var ute så körde jag på liksom. Men jag hade så mycket annat jag ville göra. Precis som nu. Nu är det fest i helgen. Det är två födelsedagar i helgen. Jag känner bara så här. Både jag och min fru bara, vi vill inte. För hon vill träna. Det är enda hon vill. Hon vill träna, vara i form. Hon är en hälsomänniska. Hon gillar att pusha sin kropp. Hon gillar att äta bra. Röra på sig hela tiden. Ut och vandra i bergen på helgerna. Och så där. Så att dricka alkohol, vara bakis, det liksom går emot allting som vi har i vår natur. Att göra ofta. Jag gillar att jobba, jag gillar att göra filmer, jag gillar att hänga med vänner och så vidare. Men det är jävligt svårt att hänga med vänner utan att dricka alkohol. För nästan alltid ska man käka middag, och är det helg, då är det obligatoriskt vin till maten och gärna lite bubbel, champagne eller någonting innan. Och det blir liksom jävligt svårt att ducka det. Dels så är det jävligt mysigt. Jag tycker det är mysigt om jag får ett glas champagne. Super nice. Men det räcker där. Men ofta så blir det inte det. Är man på en middag, du var på en middag för några helger sedan, det blir liksom... Det blir inte bara ett glas. Det blir vin, det blir där, det är där, det är där. Sen till slut så är man slirig och så åker man hem och så är man bakis halva dagen efter. Och så blir man på dåligt humör. Man är trött. Ungarna vill ha ens attention. Man blir en dålig förälder. Det behöver man ju inte tänka på om man inte är förälder, men... Det är skönt att slippa vara bakis. Jag gillar inte att vara bakis. Jag tycker om att må bra. Var mitt bästa jag. Egentligen så borde jag träna mer så jag kommer i verkligen min bästa form. Käka den bästa maten här tiden, vilket jag inte gör. Jag käkar lite som jag vill. Och har tur att på något sätt inte bli... gå upp i vikt och bli överviktig. Jag har ju tappat kanske... 7 kilo sedan min maxvikt. Men då tränade jag mycket och då var jag... mycket större, men jag var också, hade mycket mer högre fettprocent. Det gillar jag inte. Jag gillar att vara liksom putsat smal och speciellt nu fan börjar närmare 50 liksom. Ja, men nu ska jag stoppa här och så ska jag börja spela in lite film istället. Ja, jag har suttit där ute och spelat in lite film. Det var jäkligt skönt att sitta utomhus och jobba. Det där har jag drömt om och tänkt att jag ska göra ofta, men inte blivit av. Så det var nice. Och nu håller frugan på att göra lite mat. Underbart. Man får äta lite nyttig mat. Hon är ju fantastisk. Hon är ju träningsfreak och vet ju allt om bra kost och träning och röra på sig och leva hälsosamt. Själv sitter jag och äter kanelbullar, för det är det hon gillar att mata mig med. Och så dricker jag dricker inte så mycket, ingen läsk eller någonting. Så att, nej men, jag äter väl okej, älskling, eller? Ja, nej, jag kör spela in. Jag äter väl okej? Inte? Nej, ja, jag tycker det i alla fall. Men vilket jävla väder, vad händer? Hur är sommaren här plötsligt? Nu är det ingen mening att åka till Mexiko. Vad ska vi till Mexiko göra, baby? Kan vi inte stanna? Boka av. Nej, jag tror inte det. Hon vill. Nej, men det ska bli jättemysigt att åka där med familjen och köra lite sol och bad. Pre-summer, hinna värma lite, 2 veckor, bli lite brun och få lite färg. Nu ser man ut som ett lik. Nu är det dags för lunch. Så det här är ju helt klart ett problem. Det blir smutsigt utomhus. Man måste fan hålla efter, jag är lite dålig på det. Kolla här. Lite dåliga kan man säga, eller? Men jag tror vi måste börja säga till våra städerskor att göra rent här ute också. Ja, jag har nog världens bästa fru. Nej.
ge mig mat varje dag. Oavsett om vi har någonting här, men nu hade vi inte så mycket hemma kanske. Men där är vad hon äter varje dag. Det är keso och lite granola, lite bär. Jag får lite mackor, det äter inte hon. Skulle hon aldrig äta. Nej, jag är lycklig lottad. Eller, vi båda är lycklig lottad. Jag tar hand om henne och tar hand om mig. Och det som är så mysigt, för att här på Mallorca, den här uppdelningen mellan män och kvinnor, den är naturlig. Kvinnorna är hemma, mor och far, föräldrar, de är hemma och hjälper till med ungarna på helger och så vidare. Liksom alla är som en big happy family. Och männen jobbar inte för att de måste, är tvingade att tjäna pengar, och kvinnorna måste inte vara hemma, men det är naturligt. Många kvinnor, i alla fall här, de vill vara hemma, de tycker det är skönt. De kan träna, de kan ta hand om barnen, de kan umgås med barnen istället för att gå på ett jobb. Och männen älskar att vara entreprenörer och drivna och jobba. Så ja, men jag älskar att jobba, jag tycker det är jättekul. Jag jobbar jättegärna, och så länge jag kan tjäna pengar så vi kan klara oss, så ser jag ingen anledning varför min fru ska jobba. Om hon inte vill, vill hon jobba, jag stöttar henne 100%. 1000%. Men vill man inte, alltså jag har ingen, du vet det här, ja det ska vara hälften, 50-50 och så här, skit i det. Vi är en familj, vi hjälps åt med det vi kan och det vi vill göra. Sen så handlar det, ingen ska ju bli utnyttjad, utan det kan ju, vissa män kanske blir utnyttjade, absolut. Men jag känner inte, jag har en fantastisk situation med min fru. Ursäkta. Jag älskar det här. Jobba, sitta och spela in lite filmer. Trada lite. Körde lite live i morse. Nej, jävla gett alltså. Geografisk frihet, ekonomisk frihet och tidsfrihet. Men alltså, jag har liksom inte tänkt på riktigt att det är det jag... För jag försökte så här sätta finger på vad det är... Vad jag har velat hela mitt liv. Vad jag har haft drivkrafter. Och jag kom fram till de här sakerna nu... Tänkte jag först på platsfrihet, och jag tänkte på ekonomisk frihet, att bli miljonär. Och så började jag tänka så här, men fan, miljonär, nu har jag ju varit, haft positivt kassaflöde, jag har haft pengar på kontot. Och så inser jag att cashflow, det är det som är det viktigaste. Det är det viktigaste, att tjäna mer än man gör av med. Och upp till en viss nivå så vill man alltid höja sina utgifter lite grann. Men när man väl har kommit till en viss nivå, det finns inte så mycket mer man vill göra. Absolut, man kan åka business och man kan åka first class var man än åker. Man kan åka private jet, man kan åka en Lamborghini. Man kan göra massa grejer så här, men det tillför inte så jättemycket i livet. Vi åker ofta business class eller premium så här, så man får lite större stolar. Man kan ligga lite ner. Det tycker jag är värt att spendera pengar på. Det kommer vi göra nu till Mexiko också. Och det tycker jag är värt. Det kostade 19 000 extra tur och tur för 4 personer. Det innebär... 5 000 per person tur och tur. Lätt värt. För det är ganska många timmar flyget. Men utöver det, det finns inte så mycket att göra. Man vill gå och käka på restauranger. Det spelar ingen roll om du är miljardär, mångmiljonär eller medelinkomsttagare. Du vill äta ungefär på samma restauranger. Jag tycker vi testar Michelin-restauranger då och då. Det är inte så nice. Jag gillar inte det. Men god mat. Vem gillar inte god mat? Och man behöver inte vara... superrik för att kunna njuta god mat. Man behöver tjäna några tusenlappar i månaden så kan man äta gott. Med tanke på mina videos så är det lite grann som att det enda jag bryr mig om så är pengar. Och det är inte så. Jag bryr mig mycket om det här. Att faktiskt kunna tjäna pengar. Om det nu ska komma pengar. Men att kunna göra det på mitt sätt. Det är det jag bryr mig om. Pengar är ett måste. Man måste ha pengar. Det går inte att leva utan pengar. Så ja, jag har mycket. Som jag trivs att göra. Men nu har det varit vinter. Det finns inte så jättemycket att göra. Mallorca, det är en semesterö. Så det finns inte så mycket att göra. Men på sommaren, vet du, då vill jag ut och åka vattenskoter. Jag vill ut och har ingen egen vattenskoter, men jag hyr vattenskoter. Eller så vill jag ut och åka. Vi hyr en båt och åker ut lite. Vi går på luncher, middagar. Alltså det är så jävla nice här på sommaren. Man umgås med vänner och alla är så superglada, taggade, brunbrända, fina kläder. Lever livet.
Och det hade inte gått utan pengar. Så att, ja, pengar är en stor viktig del, men inte allt. Har du inte hälsan i behåll? Mår du dåligt? Har du inte ryggen? Har du sitter i rullstol? Alltså, då blir det andra saker som blir viktigt såklart. Det är bara en sån här sak att på dagen, då är man ju, det är ganska tyst i huset, man är själv. Man kan bara njuta. Hade ungen varit hemma nu så hade det varit en helt annan situation. Då hade man inte haft den här friheten som jag har just nu. Då hade man behövt ge attention till dem. De är på väg att riva huset. De vill göra någonting som inte alls ska göra. De häller ut vatten, de har ut glas. De vill hoppa i poolen och drunkna. Nej, men det är en massa grejer. Nu har vi staketet här. Vi satt upp det här staketet. Täcker hela poolområdet. Vi betalade typ så här 110 000 någonting för det. Men det var ju så här, det är en investering. Jobbigt att, tänk att vakna. Eller tänk att du sitter på middag eller någonting. Som jag hörde en annan förälder faktiskt gjorde här på ön. De hade en middag. Hörde inte ena ungen var borta. Sen plötsligt så bara ser de att ungen ligger och flyter i poolen. Alltså, vilken ångest för att man vill ha en pool. Så det här var väl investerat. Då kan man andas lite grann. Sen gäller det ju att låsa de här dörrarna också. Och gör man inte det, då fyller det inte riktigt någon funktion. Och det händer ju, tyvärr. Men det där är en grej som när man där med att ta en risk. Man ska ta en risk för att man ska uppnå framgång. Det kan man göra mycket, mycket lättare innan man har barn. Innan man har flickvän, familj, ungar och grejer. Man har ett helt annat ansvar då. Det är inte lika lätt att ta en, till exempel en ekonomisk risk eller säga upp sig från sitt jobb om man har bara sig själv. Men har du barn och det kostar rätt mycket pengar med barn. Och även med fru, men det beror på vilken nivå du lägger på. Men då kan du inte ta samma risk. Men har du 10 000 i fasta kostnader, du bor hemma hos dina föräldrar, du har 2 000 i fasta kostnader, inte ens det, mobiltelefon, resten betalar föräldrarna. Då är det bara att köra, det finns ingenting som står i vägen för dig att lyckas. Men har du 60 000 i fasta kostnader per månad, familjen, kan inte du bara, nej men tjena frugan, jag tänkte jag ska ta en liten paus här i mitt jobb och starta företag. Få se hur det går. Och så visar det läget 2 år, känner inte en spänn. Gå åt helvete. Det är inte så kul. Du har lärt dig jättemycket inför ditt nästa företag. Som du förmodligen kommer lyckas med. Men du kanske inte har staminan eller kraften eller ekonomiska musklerna att då fortsätta. Och då så gör du inte nästa företaget. Det är så att du blir bränd, du blir rädd. Istället för att se det som läxor, lärdomar och ta med dig in i det nästa företag. Så har du inte möjligheten. Och det är ju synd. Nu ska jag äta klart här innan vi gör mackor. De är ju varma och mysiga så jag ska äta klart dem. Nu jävlar. Nu jävlar. Boom. Inlevelse is king. Viktigt. Det går lite långsamt här i början som vanligt. Lugnet före stormen. Ah, kom av mig. Nej, fan det är kul här. Missa, vadå missa? Skitspel. Ah, rädda den där. Shit, missade massor. Falcon King! Bam, bam, bam. Ja, det var kul. Stoppar vi den. Quit.
Nej, vad kul att köra lite match då. Men fan, det är svårt alltså. Fattar inte hur unga jag har sett dem och står bara flyger grejer. Jag fattar ingenting hur de gör. Ja, tack för att du har stannat idag. Hoppas den här vloggen gav dig någon form av värde. Antingen bara få njuta lite av blå pool, höra mig snacka massa skit eller få lite inspiration. Vilket som. Till nästa gång. Tack för idag. Puss på dig.